Biblioteket kom till. Jag heter Harald. Och detta, det är min kollega, Tröjtiger. Hej. Trevligt. Nu åker vi på en resa, tycker jag. Håll i er. Kör. Två, vad skulle du önska dig?
Ta henne, Pippi.
kan man veta vad man i boken stöter på. Ni måste slåss mot en häxa som fångade mig här. Eller tre. Häxan Saxibolag, vad kan jag göra? Självklart inte. Du är inte flitig, grön. Du är bara en tjej med häxan. Häxa? Men äter du barn då? Nej! De är alldeles för svarta. Då får jag bara få lite annan. Ser ni? Det är precis det här jag menar. Om jag tänker att häxan är snäll, så... Ett ögonblick. Häxan Saxibolag, vad kan jag hjälpa er med? Nej. Jag förstår. Felring. Fortsätt. Ja, då blir hon ju... Ja, ni ser! Men anden... Anden... Säg inte att den har rymd, så det var du! Jag fångade anden i flaskan. Rätten spridde ut ett rykte. Om att... Ja. Om att inte kunde äta barn. Alternativ sanning. Ja, vad betyder det? Aldrig. Det betyder att det är lögn. Jag tycker inte om att äta barn. Ska vi fråga den? Ja! Ja, då får vi fråga. Men jag vet. Släck vi klappar tre gånger. Gör det en gång till. Klara, färdiga, gå. Bra! Alla tillsammans. Så jag har väntat på friheten.